Varmt välkomna till Älvsborgs kyrka och till denna karantänkonsert som arrangeras i samarbete med Göteborgs internationella Orgel Academy. I kväll har vi den stora glädjen att välkomna Mila Thoors, organist i Eskilstuna, och Daniel Beskow, pianist baserad i Wien, som kommer att framföra ett spännande program med Wolfgang Amadeus Mozart, musik på både flygeln och orgeln. Warmly welcome to Älvsborgs Church in Gothenburg and to this quarantine concert arranged in collaboration with the Göteborg International Organ Academy. We are very glad to welcome tonight Mila Thoors, organist in Eskilstuna, and Daniel Beskow, pianist, who are going to perform Wolfgang Amadeus Mozart's music on both piano and organ. De kommer att presentera nu deras program, men låt oss först välkomna den med en varm applåd. Mozart. Vad kan ni om Mozart? Ni har säkert hört att Mozarts musik är väldigt bra för hälsa. Man behandlar svåra depressioner. Man lyssnar på Mozarts musik när man vill liksom bli mer hälsosam och få också avslappning och få sig själv och alla andra på bra humör. Man har gjort forskning så att Mozarts musik spelades för kvinnor som skulle föda barn och riskerade att föda barn för tidigt, och det hjälpte. Och man har forskat också att växterna växer bättre, och även korna ger mer mjölk när de får lyssna på Mozarts musik. Vi får göra ett litet experiment. Är det någon som har ont någonstans här? Lite ja i axeln. Ja, vi får intervjua det efteråt. Ja. Jag hoppas att ni kommer att bli gladare och få den här gnistan tillsammans till er, som ni kan behålla hela våren och sommaren. Så jag ska inte säga något mer, så får Daniel berätta på engelska. Okay. Yes, so we have this program with Wolfgang Amadeus Mozart's music. It's all about the Mozart effect, which is good for your health, and the plants grow better and the cows milk better, and people heal their depressions and deliver the babies in time and so on. There's even a clinic in Austria where they treat people with all kinds of illnesses with Mozart's music. So we're going to treat you today, and we already asked the audience if they have some pain, and there was a man here who has a pain, especially my brother, in the shoulder. So we'll see if we will get better now from our music, and we will start. Take it in Swedish first. Vi börjar alltså spela en av hans fyrhändiga sonater i F-dur, den första satsen. So we will start with one of Wolfgang Amadeus Mozart's sonatas for four hands. That's two pianists on the same instrument, and it's quite tricky because you have to be careful so you don't bump into each other. So we'll see how it goes with Mozart's sonata in F major for four hands. Att vi träffades för några år sedan, jag och Daniel, där han var på turné i Lycksele, det södra Lappland. Och då har vi sagt att vi kommer spela, eller vårt mål är att spela alla konserter som Mozart har skrivit på piano och orkester innan vi går i pension. Nu har vi två olika program, ett program i dur och ett i moll, men det kommer säkert fler.
Så om du vill höra oss fler gånger så det finns säkert en möjlighet, eller det kommer nya chanser. Om ni känner att axeln blir bättre så det är bättre med längre behandling.
ska jag fortsätta med lite mer musik av Wolfgang Amadeus Mozart. Och nu ska jag spela någonting som inte går i dur och inte kanske är så glatt som vi hörde nu. Ett stycke som går i moll, hans fantasi i C-moll. Och då får Mozart utrymme för lite, lite mer personliga tongångar och han kan uttrycka sig lite mer fritt i den här fantasin då. I will now continue with a piece by Wolfgang Amadeus Mozart in minor this time, his fantasy in C minor, Kürschel 475. And here it's a little bit freer form, so Wolfgang can express a little bit more personal and show his masterly variations in character. This is also a piece that Ludwig van Beethoven was inspired by in his favorite key, C minor. Thank you.
Så. Nästa stycke är inget orgelstycke. Det är nämligen ett stycke för klockan. En flöten ur, som det heter på tyska. Att en mekaniskt instrument som folk använde i sin vardag på, ja, 1700-1800-talet, och var väldigt nöjda med det, för att då kunde man lyssna på vacker musik utan att kunna spela. Och just det här stycket är skrivet för en sån klocka som, ja, som originalverk. Och det finns några till kompositioner av Mozart och andra vinklassiska tonsättare som Beethoven, som har skrivits för klockan. Men vad är det som är gemensamt med en sån klocka och en orgel? I klockan finns exakt samma orgelpipor som vi använder här. Det är små flöjter. Det är träpipor som hänger eller står eller lite böjda. Det är, placeringen spelar ingen roll. Men sen kommer luften pumpas i bälgarna när man drar i vikter på klockan. Och så börjar en stor vals rotera. Och den valsen som roterar i mekanisk klocka, den är jag idag. Vi får se om klockan går lika rätt som mekaniska beståndsdelar. This piece is composed for a mechanical clock. So this clock is has some pipes like our organ, small flute pipes, and Mozart composed several pieces for this particular musical instrument. It was quite common during the Wien classical era to compose music for some mechanical instrument. Ludwig van Beethoven has also done it. But now I will play an Andante for a mechanical clock in F major.
ska vi avsluta den här konserten med Wolfgang Amadeus Mozart pianokonsert I C-dur nummer 13. Och Mila ska spela orkesterstämman på orgeln. Som vi tycker passar väldigt bra faktiskt med orgel och piano I Mozart ihop. Och det är som ni ser I programmet tre satser. Och Mozart brukade spara sina bästa melodier och teman till de här pianokonserterna för att han, kejsaren brukar komma och lyssna på hans pianokonserter. I Augarten I Wien så brukar han spela på abonnemangskonserter där kejsaren kom och lyssnade. Så han ville imponera på kejsaren. Det kan ni höra, det ganska första satsen är majestätisk, kunglig början. So we will now play Mozart's piano concerto in C major, number 13. And Mila will play the orchestra on the organ. Mozart used to save his best themes for these piano concertos because the emperor came and listened to his abonnements concert in Augarten in Vienna. So he wanted to impress the emperor. So you can hear it's very majestic, especially in the beginning. So Mozart's, Wolfgang Amadeus Mozart's piano concerto in C major number 13. Thank you.
Jag ser många leende. Mår ni bättre? Jag ser det, jag känner det. Behåll humöret hela våren. Pollenallergi och förkylningar, så ingenting för er.
do you feel better? So, so please keep your joy good humor. Humor and good feeling. Yeah, feeling is the right thing. Positive feeling. Please keep the positive feeling all the year. Yes. Thank you.